timing it. Reloading. Give my shield a recharge. Ah, Motherland! Recover me! Jag vet inte! Recover me! Ja, men det var fan, hur jävla långt bort? Ja, men jag dog ju för fan för en timme sen. Det dog ju när... Men här ute har vi fan nästan inte ens varit. Ja, det var ju därifrån vi kom. Vad? Nej. Eller? Nej! Nej, därifrån har vi inte varit, så fråga mig inte varför jag ligger där, för jag har inte varit där. Jag menar det. Det var det jag funderade. Bredvid stan. Ja, jag har typ sprängd av en airstrike, så jag kan tänka mig att min låda flög iväg. Ja, det kan det mycket väl vara. Du hade ingenting kvar i lådan heller, tror jag. Jag tror det försvann. Ja, det tror jag säkert, men... Här har killen tjockt, du har med. Nej, din låda är kvar här, så du kan kitta tillbaka dig på väg. Vart är du? Där. Men, för helvete, ja, pinga lådan! Ja, men jag vill bara förstå varför i hela friden jag inte får pinga lådan. Jag har ingen ammo kvar. Ska du få ammo? Heavy. Se om det... Okej. Okay. Det finns lite ammo, det gjorde det inte. Okej. Okay. Kommer de då? Backa undan lite grann upp här. Ja. Right here. Ja. Här då. På mig. Jag blir alltid sannig. Reloading. Reloading. Give me a sec. Jag är ner. Yes, kommer. Care package touching down. Nej, vi blir någon. Alltså, så fort ni öppnar eld, då kommer den i ryggen på mig. Det är 4 av 4 matcher den här gången. Det är helt amazing. Taking a moment to heal. Hela världen här. Jag har ju en snubbe här i alla fall. Åh, hemskheter vad grejer. We're inside the ring. Got the positional advantage. Granater, fan. Åh, ammo. Ge mig ammo. Using a medicine. One sec. Jo, jag vet inte fan, jag kan ha så mycket bättre än jag har just nu. Ja, nästan. Jag behöver en skull piercer till longbowen, men annars så. Det är shotgunen jag av någon anledning inte har ett jävla skit till. Men du sprang ju förbi en shot. Nej, jag restade. Alltså? Ja, men... den tog jag ju upp. Och så den ligger ju på mitt lik. Någon gång. Ja, det har jag fattat. Ditt lik är ju här någonstans. Var här någonstans. Här är det. Choken är ju det jag minst behöver egentligen. Nu skjuts det här borta. Jo. Oh.